Okej, dags att fortsätta. Ett par saker att notera. När jag skrev upp de här reglerna, och jag vet ju att ni känner ju till ett antal andra sådana också. Alltså derivatan av en produkt till exempel, om man tar en funktion gånger en annan, så kan man definiera vad den funktionen är. Det jag vill notera här är att de här är regler som man kan använda, eller liksom det är lagar, matematiska lagar mellan funktioner från RIV och RIV, här till R. Men de är inte riktigt användbara för att implementera en sån funktion. Vi kan föreställa oss här att man är i Haskell eller något liknande, och så har man uppgiften att implementera deriv som ska ta f till f. Och då undrar man liksom kreativt, hur ska jag bete mig? Jag har en funktion f och så ska jag räkna ut dess derivata. Om vi nu behöver vara konkreta, ska vi säga att den här typen f, istället för bara x och y, ska vi säga att f är lika med real till real. Ja, real har vi ju inte då i Haskell, utan då måste man ju definiera även r som varande till exempel double. Vad kan man tänka sig? Ja. Finns det inte en typklass för det? Det finns en typklass för saker som är dubbliga, ja. Som har operationer som man vill ha på reals, men det är inte the reals. De är oändligt precisionsreella eller inte. Utan det är begränsat. Men om vi nu tar double som ett exempel, för då kan man fråga sig, vad kan vi göra rent konkret? Kan vi definiera derivatan som limit, at och så vidare? Och vi kan ju försöka, men det kommer att bli lite problem. Och problemet är på grund av den bristande precisionen. Så om vi verkligen skriver in den här definitionen med limit at, så är det frågan, vad gör limit at? Och man kan säga, okej, den kan inte sätta h till 0, för vi får inte sätta in h lika med 0 i den här, för det kommer att bli division med 0. Så kan vi sätta h något riktigt, riktigt litet. Så hur litet? Ja, det är lite av en utmaning. Så double har ju en ändlig precision. Så det finns ju något minsta epsilon som kan representeras i datan överhuvudtaget. Så vi kan ju prova, aha, vi sätter h lika med den här epsilon, det blir som typ 10 upp till minus 350 eller något sånt liknande. Väldigt, väldigt, väldigt litet tal. Och så försöker vi beräkna det här uttrycket. F av x plus h och f av x. Så låt oss föreställa oss här att vi har satt h lika med 10 på 10 minus 100. Vad tror du kommer att hända när vi beräknar f av x plus h? Och faktum är att det kommer att hända något tråkigt redan när vi beräknar x plus h. Säg att x är 2 eller något sånt. Då vill vi alltså beräkna 2 plus 10 till minus 100. Och vi vet vad det ska bli. Men vi har inte mer än typ 16 siffrors noggrannhet i double. Så det är exakt lika med 2. Och vad händer här då? Jo, då beräknar vi f av 2 minus f av 2. Ja, där är det ingen fel på noggrannheten i alla fall. Så vad en f beräknar, så kommer den räkna ut samma sak och den får 2 gånger. Så det blir exakt 0. Och så dividerar vi exakt 0 med h, eller blir fortfarande 0. Men det är ju inte korrekt då. Så kanske man tänker, vi måste backa lite grann. 10 till minus 100, det var lite för lite. Kanske 10 till minus 10. Om vi tar 10 upp till minus 10 här, och då blir det inte exakt 2, utan då blir det fortfarande, ja, det är ingen vits att skriva ut igen. Det blir liksom 2,000001. Och då beror det på f vad vi får för resultat. Hade den
Ja, en grej är ju att man skulle kunna tänka att istället för att säga plus h, så skulle man säga ja, men vi ökar, vi tar det nästa talet, vi ökar från x till nästa tal som är bara ett steg större. Mm. Ja, det är roligt i alla fall att eftersom det är double, så har vi vet exakt vilka bitar som representerar x. Vi skulle kunna ta som det är nästa, alltså det är epsilon som vi ökar med ett steg. Men problemet är att noggrannheten i subtraktionen här kommer att bli urdålig. Så säg att vi tar liksom 2 plus det minsta talet vi kan ha som argument, och sen har vi kvadreringar. Så kommer antagligen kvadreringen att misslyckas med precisionen. För att vi kommer liksom, den där avvikelsen kommer att flyttas ännu längre bortåt mot höger i decimalsekvensen. Så att vi kan göra approximationer av derivaten av gränsvärden om vi har en sån där typ. Men vi kan inte egentligen beräkna derivaten. Så då kan man säga att det kan ge upp. Men man behöver inte ge upp, utan man behöver bara fundera på vilken typ vi har här. För det här är lite grann liknande om vi pratar om logiska uttryck. Vi har ett logiskt uttryck, vi vill veta om det är en tautologi eller ej. Och ett sätt är liksom att verkligen brute force, beräkna en stor sanningstabell och räkna ut alla värden. Men om vi har algebraiska regler vi kan använda för att förenkla det, så behöver vi inte beräkna några värden, vi bara förenkla det. Men för att kunna göra det så behöver vi ha inte en boolsk funktion, utan syntaxen för ett boolskt uttryck. Och samma sak här, för att vi ska kunna räkna ut derivatan så behöver vi inte ha, vi behöver liksom syntaktisk funktion till en syntaktisk funktion istället. Vi behöver ha en datatyp för funktioner. Och det kommer vi att utveckla mer på datan. Så det är på det här, typen på derivering är en matematisk operation som vi kan definiera teoretiskt sett, men vi verkligen vill implementera den, så måste vi ha mer information än så. Ett exempel. Vi börjar några rader på ett sånt datatyp. Ja, just det. Jag är i frätt 4 redan. Vi ska se. Däremot har inte nu någon aning om vad jag sysslar med. Så, data, vad kallar den för där? SF. Så då är frågan, vad ska, eller jag kan göra den här notationen, omväxling för dig, jag vet så här. Vad är det för slags konstruerare man kan tänka sig skulle vara bra att ha för att beskriva funktioner? Så om vi ser på tabellen där borta, så kvadrat verkar vara en funktion. Alltså kvadrera, eller vad ska man säga? Kvadrera. Och så verkar det som att om man har två funktioner så kan man göra plus SF, SF är också en funktion. Jag har inte fyllt i helt där, men man kan väl kanske tänka sig att kanske skriver här add och mull. Det blir så mycket blandning annars. Och så är det kanske bra att ha något slags basfall. Har ni någon tips på något möjligt basfall? Alltså vi har ett basfall som är kvadrerat, men det är lite begränsande om vi bara kan addera och subtrahera, multiplicera kvadreringar. Ja. Ja, så konstant funktion med värdet real, det vill säga, nu tror jag inte jag hade definierat den. Okej, okay, ja, real fanns redan. Okej. Okej, okay, så här, det här är en möjlig start då på en syntax för, alltså ett syntaxträd för funktioner. Och då är frågan,
Då har vi i alla fall möjlighet att skriva ut typen SF till SF. Och hur gör man? Ja, normalt sett som vanligt, om man har ett antal fall så måste vi hantera de fallen. Låt oss börja med det enkla. Vi vill derivera en konstant funktion som har värdet C. Vad är derivatan av den funktionen? Ja. Ja, men det är noll i typen SF. Ah, så då är det kon noll. Kon faktiskt noll. Ja. Derivatan av nästa enkla är väl kvadrera kanske. Alltså vill vi vara lite fuskiga så kan vi väl säga att det här är 2 gånger. Och så lägger vi till 2 gånger här uppe. Det kanske inte är den vackraste lösningen, för det känns som att det måste finnas en mer generell princip här. Identitetsfunktionen. Aha, intressant. Vi lägger in en id här. Och vad ska vi skriva här då? Jag kan säga så här först i alla fall. 2 gånger bör vi kunna definiera som av typ SF. Mull vad? Något förslag? Vi ska alltså skriva en funktion som ger svaret 2 gånger så mycket som man ger in. Ja. Ja, konvariabel, vi har inga variabler här, men vi har id. Så id är typ variabeln. Det som vid det här laget så börjar man kanske bli undra liksom vad det är som pågår. Så vi kanske känner att vi behöver definiera en eval. Så vad är värdet av en syntaktisk funktion? Ja, det ska vara en funktion. Vi kan göra så att vi scrollar upp det här lite grann. Vi kan säga att type f är real, till real. Och nu inser jag att namngivningen här kanske inte är helt optimal, för jag har använt s som prefix för semantik väldigt ofta, och nu är det på ett syntax här, men jag skriver semf här, semantisk funktion. Och så kan jag medan ni funderar byta ut alla sf mot synf. Så, från syntax till semantik. Det är någonting vi har sett många gånger. Då har vi, återigen behöver vi hantera de här fallen. Fast kanske inte med samma högerred. Någon som har ett förslag på något av dessa? Vad borde värdet av identitetsfunktionen vara till exempel? Semantiken för det syntaktiska lövet i det här syntaxträdet som kallas för id. Ja, vi kan skriva det på 2 sätt. Antingen så här. Och så ta in ett reellt tal och returnera samma. Eller id. I där den där funktionen. Och det här är ser ganska naturligt ut, att semantiken av syntaxträdet som ska representera den funktionen är id. Ofta i en matematikbok så skulle det kanske bara stå x där. Man har liksom antagit att x är variabeln som vi pratar om. Så om man vill skriva identitetsfunktionen skriver man bara x. Men här har vi ett annat standardnamn på identitetsfunktionen. Om vi tar det här som vi kan säga kanske näst enklaste fallet, vad är det vi borde göra med en konstant funktion?
Vad bör den alltid returnera? C. C. Precis. Och kvadrera, ja, vi kan ju skriva här om vi vill kvadrera, men vi kan också skriva som vi redan hade på tavlan, upphöjt till 2. Så jag explicit ser till att använda Haskell-notation för funktionerna hela vägen, bara för att liksom trycka in budskapet att vi kan verkligen jobba så att säga point-free, punkt-free. Vi kan definiera funktioner direkt. Så kvadrera är funktionen som kvadrerar. Add är, ja då är frågan här, vad är add nu då? Hur kan vi översätta en syntaktiskt beskriven funktion till en verklig funktion? Några förslag? Ja. För add så kan vi bara använda oss av, så tar vi plus av e-val av f och jag. Ja, då är bara frågan vad plus är då. Jag kallar den för O plus här, för vi har en, eller vi hade den i alla fall på tavlan. Definitionen, ja, där uppe, näst överst där. Om jag kallar den för O plus så behöver vi kanske hjälp definiera den då. Vad gör O plus FG? Jo, det står där uppe att det ska vara lambda x till f av x plus g av x. Alltså addition för funktioner. Så jag evaluerar syntaxträdet för f, får en funktion, och syntaxträdet för g och får en funktion, och så plussar jag upp de två funktionerna. Och då blir det ju, ja, det kanske blir ofint här. Vi kallar den för oadd istället för att det ska matcha oadd-variabelnamnet. Så behöver vi också en omull här. Vi kan kopiera den raden och ändra ett tecken. Oj. Försöka ändra ett tecken, inte trycka return. Nu kan vi se om detta fungerar. Parse error input pil rad 35. Ah, jag har blivit för van vid tavlan här. Så, nu tycker den att det var okej. Men nu måste vi nästan ha några exempel, annars blir det här väldigt förvirrande. Så att F1 som är en syntaktisk funktion. F1 lika med kvadrera. F2 är, vi kan säga F1, F2, F3. Har ni några förslag på någon intressant funktion? Ja. Add cons 2 kvadrera. Ja, och så kan vi ju prova att göra mull id. Okej, då har vi några funktioner och så kan vi testa här borta. Oj, not in scope. Ja just det, jag kallade det synf efter att jag hade börjat skriva. Då kan vi se då, vad är val av f1? Ja, eval av f1, vi kan inte räkna ut det om inte också ger ett argument. Eval av f1 är en semantisk funktion, alltså någonting från read till read. Vi kan ge en pi. Ja, det här är då pi kvadrat. Vi kan kanske ge något som vi känner igen bättre. 2 blir 4,0 och 1 så blir det 1,0 och så vidare. Så att eval av f1 är en funktion som kvadrerar sitt argument. Och motsvarande då eval f2 på 1 ger 3. Det var alltså add 2 och f1. Så 2 plus x kvadrat. Om vi skriver traditionell syntax så är det här väl x uppe till 2. Faktiskt vi kan skriva det sådär. X kvadrat. Det här är 2 plus x kvadrat. Och det här är x gånger x.
Vi kan prova eval F3 3. Ja. Okej, vi kommer att arbeta mer med de här syntaxträden för funktioner senare, men det här var mest för att illustrera att matematiska definitioner är ofta på en semantisk nivå. De pratar om semantiken och de kan inte direkt användas för att implementera. Man får försöka hitta på en egen syntaktisk nivå ovanför och sen evaluera. Och i det här fallet så har vi samma struktur. Jag vill bara ge liksom bilden av att nu har vi en syntaktisk funktion, vi har en semantisk funktionstyp och vi har en eval. Så att det följer samma mönster som domänspecifika språk från vecka 1 och 2. Vi har en datatyp här, rekursiv datatyp med lite löv och sånt. Vi har en semantisk datatyp här, i det här fallet bara lika med R till R. Och så har vi en funktion som översätter från den ena världen till den andra. Och de här uttrycken, de lever här nere i den semantiska nivån. Men för att kunna implementera dem så behöver vi flytta oss upp till den syntaktiska nivån. För att få ett handtag, för att få någonting att arbeta mer konkret med, så behöver vi liksom plocka isär funktionerna. Och vi kan ta oss fram och tillbaka med de här. Vi kan ta oss åt det hållet. Det är svårt att gå åt andra hållet. Att ta en funktion och försöka lista ut vad det är syntax är. Frågor på det? Okej, okay. Då tänkte jag ta någonting som inte är riktigt coding, utan typhärledning. Här är en liten snutt text från, ja, det är egentligen från LaTeX-källkoden till tentan, men jag tror vi kan lyckas läsa vad det står. Så här är då ett exempel på när man behöver försöka kolla upp syntaxen på någonting. Och typerna, och förstå vad det betyder. Så uppgiften som på tentan var formulerad var: försök ge typer. Det står där nere: give the types of the variables involved. Så vad står det här då? Så det här är bara ett utsnitt ur en bok. Så det finns förstås en massa kontext som vi inte har. Vi ska försöka, we'll have to make sense of what we've got. Den kom från ett exempel där man först hade pratat om minimering och maximering, optimering av vanliga värden. Vad är det bästa? Liksom, vad är maximum på den här funktionen och sånt? Här är det maximering eller minimering på ett annat sätt. Vi vill nämligen hitta en funktion, som det står här. Vi vill hitta en funktion som får en annan kvantitet att bli så liten som möjligt. Så funktionen kan ju vara någonting som beskriver hur vi ska placera vikten på olika plats på någon balk för att vi ska få bästa hållfastheten möjligt. Så här är ett uttryck. Jag ritar upp den på tavlan istället, som det hade blivit. En integral från A till B f av y, y' och x, dx. Och sen har vi då sidovillkoret y är lika med f av x. Och då står det att uppgiften handlar om att man ska hitta man ska lista ut vilket f som har, som är bäst möjligt då. Så det här f är det som man vill få ut och att minimera den här. Men vi försöker härleda typerna här. Så vi vet inte så mycket, men vi vet i alla fall att f är en funktion som tar x till y. Och vi kan väl göra ungefär som vi gjorde förut, att vi säger att okej, låt oss anta att det finns en typ stora x och en typ
stora y. Så att ja, det är en bra början. Om det här stämmer så vet vi också att x har typen stora x och y har typen stora y. Och om den här integralen ska fungera och sådana saker så är det antagligen de här olika delmängderna av reella tal i båda fallen. Men vi har egentligen ingen extra information om det så här långt. Y-prim. Ja, det här är ju sån här lite grann traditionell matematisk notation då. Y-prim, det står att the quantity is usually measured by an integral whose integrand is some expression f involved both x values of the function at interest and the values of its derivatives. Say this. Så att man tänkte sig att y-prim ska vara en derivata, alltså en lutning på funktionen någonstans. Så det är frågan, vad har y-prim för typ? Jag antar att tanken är, som inte står utskriven, att y-prim ska vara lika med f-prim av x. Man kanske kan variera sig en aning här, men normalt sett så brukar ta derivatan returnera antingen samma typ som man började ifrån. Så jag skulle hävda att den också har typen y då. Och då är frågan, då kommer man egentligen, för f har vi också gett en typ där, då kommer man till stora f. Vad ska stora f ha för typ? Något förslag? Någon på sista raden som vill föreslå något? Parentes x till y. Parentes x till y. Nej, vänta, okej, det var inte okej. Nej, den tar en y. Vänta, den tar en y. Och sen så tar y kryss x. Y kryss x. Det var den här punkten från. Sen så ska det vara till någon typ också. Mm. Och det står inte särskilt mycket. Det är något som man ska kunna integrera. Vi kan hitta på en ny typvariabel z här. Som antagligen också då är en delmängd av r. Så överallt det står x, y, z här, så skulle vi kunna skriva r. Det är bara att det blir lite lättare att hålla reda på vad vi är ifall vi ger olika bokstäver till dem. Det blir lite lättare att hitta typfel. Men f i alla fall verkar rimligt att den tar en trippel av 1, 2, 3 argument av typ y, y och x. Och att den ger någon slags typ z som vi kan integrera. Det vet hur man integrerar reella tal, så att det är antar att det är någon delmängd av de reella talen. Okej. A och B. Vad borde A och B ha för typ? Hur är gränserna på ett integraltecken kopplade till typen på allt det andra? Ja, det verkar rimligt att de också hör till typen x. Så att det är liksom, de har med det x med det här att göra. Så att det liksom, vi ska variera x från a upp till b. Så intervallet, alltså vi kan se som bivillkor också att värdena a och b ska ingå i x. Så att x ska åtminstone av den delmängden av r som innehåller allt mellan a och b. Så det kanske är ett till krav vi kan skriva upp någonstans på sidan att intervallet, det här är inte listan, intervallet a till b
bör också ingå i x. Okej. Och så står det the for argument integration operator. Och så har de skrivit så här. Punkt, punkt. Punkt. Det är punkt. Så det kanske ska numrera dem. 1, 2, 3 och 4. De där liksom hålen, de där positionerna som liksom fylls i på något sätt. Vad är det för slags saker på de ställena? De stämmer ihop med övriga typer då. Jag tänker mig nu att den här har en typ här där det står 1, 2, 3, 4 och så ett resultat. Så det här är liksom nummer 1, det här är nummer 2, det här är nummer 3. Och det blir mycket korsande linjer, men okej. Okay. Det här är nummer 4. Och så ska det bli något svar i slutändan också. Är det någon av de här som vi kan definiera till att börja med? Ja. Jag vet inte om man kan definiera dem oberoende av varandra, men det skulle kunna... Ja, det beror på hur mycket det här bara är vanliga integraler. Mm. Om det bara är vanliga integraler. Det ska fungera i det här exemplet i alla fall, det är inte så jättenoga i andra exempel. Åtminstone här. Ja. Ja, det man kan säga är väl att 1, 2, 4 måste vara samma. Vi ska se, så den här, om vi säger A här kanske. Och A här. Och sen är det, förslaget är A här. Det som är lite konstigt är att egentligen kan man säga att 4 är inte ett värde. Utan det är liksom en symbol. Men i alla fall, om vi tänker oss att det finns en typ A för gränserna, så behöver vi i alla fall variabeln bör också variera över samma. Det var att det är egentligen inte ett argument här. 3 då, vad borde stå, vad borde typen av det uttrycket som står inuti integralen vara? Ja, precis. Så jag skulle säga att faktiskt kombinationen här av 3 och 4 är en funktion från A till B. Så att jag skulle nog säga så här som svar på 4, symbol eller variabelnamn eller något sånt. Kanske string eller något sånt. Och sen säga att 3 är en funktion från A till B. Och så liksom stryka över den här så inte ha en position för nummer 4. Men, ja. Skulle du kunna skriva var, skulle du kunna säga att du har en typ var A för 4? Ja, kanske det. Alltså, jag vet inte riktigt vad var A skulle betyda, men ja. Om det skulle vara variabler som sen ska innehålla saker av typ A, så ja. Det är det standard det. Men bara en sista grej. Om den här, det som står här, är en funktion som returnerar saker av typ B, vad ska då resultattypen av hela integralen vara? B. Så att de ben som man får ut från det här värdet, de ska kunna summeras upp. Och så får man integralens värde. Då. Så du vet det här lite kladdigt. Så den sista kanske man kan skriva integ. Och ja, jag låter det vara polymorf här, men A till A till A till B till B. Men
Alltså det här A är ett, i det här fallet i alla fall så måste A vara X och B måste vara Y. Nej. Ja, det. Y måste vara Z. Nej, B måste vara Z. Alltså det som integreras, det uttrycket som integreras där, det är ju ett uttryck med stora FI. Så resultatet som kommer ut ur stora F är Z. Så resultatet som kommer ut uttrycket som är integral måste vara samma som det. Så just det här fallet så är det här B motsvarar Z. Så det här var då exempel på en tentafråga. Och förstås, kursen har inte kommit så här långt än. Så att det inte, ja, ni kommer att se fler exempel senare. Men tanken är att man ska kunna från, man ska kunna argumentera för varför man gör antaganden av vissa typer baserat på lite matematisk text. Och sen så ja, försöka svara med något resonemang som motiverar dessa. Och nu har jag gjort det på tavlan, men jag har ett par minuter kvar så jag kan bara visa att även om det här inte går att implementera så kan man typ kontrollera det i alla fall. Så att vi hade där f av typen x till y. Så kan vi säga type x lika med real bara för att ha något för här ska du kolla. Ja, okej. Okay. F, det står där längst ner. F lacks an accompanying binding. Nu är det så att rent praktiskt, eftersom jag inte kan implementera de här sakerna, så det jag kommer att göra är att jag säger att f, ja vad hade vi mer, f, x, y, y prim, ja, stora f kan jag inte skriva, jag skriver f, f istället, a och b, alla de sakerna är lika med undefined. Strikt sett det jag definierar här att det finns en tuppel som är undefined och därför är förstås alla komponenterna också undefined. Nu kommer den inte klaga om den biten i alla fall. Så f ska ha den typen. X ska ha typen x. Y ska ha typen, eller egentligen y och y prim har typen y. Stora f kallade jag för ff där. Se till om jag skriver någonting fel. Och i Haskell-notationen för kartesisk produkt är de här alltså, som ser ut som par. Så y, y, x till z. Vad var det mer? Ja just det, a och b har också typen, ja, a och b och x har typen x. Och så har vi någonting som vi kallar för integ som har typen a till a till a till b till b. Och integ kan vi ge lite mer definition av faktiskt. Eller rättare sagt, vi kan säga att to be minimized, det är uttrycket som fanns här uppe. Detta. Bara för att se om vi får någon nytta av de här typerna. Så det här är då integ a, b, ff. Nu ska vi se. Så om det ska stämma så måste vi skriva in en funktion här. Från x till ff av y prim x. Någonting sånt. Men vi saknar just nu. Ja, vi kan först testa om det typcheckar som det ska. Okej, det står integ lacks an accompanying binding. Vi får lägga till integ här. Så. Den är nöjd så här långt, men det är för att vi har lite grann fuskat typcheckningen här. För y och y prim, vi har också ett sidovillkor. Vad stod det någonstans? Y lika med f av x. Så vi skulle kunna säga här y lätt y lika med f av x in. Och då behöver vi inte ge y en typ här uppe. Så
17. Jaha, y hade inte gett en typ, eller? Jag trodde jag gav y en typ, men det hade jag missat. Ja, nu kan vi inte ge den en typ här ute i alla fall för att den är lokalt definierad, men... och då är frågan, vad ska y' vara för någonting? Och då kan vi väl säga derivatan av f i x. Då måste vi också hitta på en någonting då som säger att om vi har en funktion från a till b så får vi en funktion från a till b. Så det här är alltså funktioner som inte går att implementera nödvändigtvis, men vi bara använder dem för att kunna typchecka uttrycket. Okej. Där läggs en accompanying binding, derivatan av integral. Okej. Så att det man kommer till i slutändan är något slags hjälp från Haskell att kolla att typ signaturerna här är konsistenta med varandra. Så hade jag till exempel på integ skrivit b, eller vad ska jag säga, ja, vi kan prova b där. Ja, tyvärr b hade jag, nu använder jag det real med samma typ på båda. Om jag ger något ja, för många argument här till exempel, jag har ett till a, då kommer den att klaga, couldn't match expected type double with actual type x till z och sådana saker. Så att man kan få en del hjälp med en del uttryck om man använder dem fel. Om jag till exempel skriver där f här, då kommer den att klaga att funktionstypen inte stämmer och så vidare. Och det här är inte det enda svaret, man kan skriva typerna lite annorlunda. Men oberoende vilket man har så vill man ha en konsistent uppsättning av typer. Om man har en annan variant så vill man att de ska liksom typchecka med varandra i alla fall. Så om jag har en funktion från A till B och så applicerar den på något C så är det inte så bra. Utan det ska vara något som matchar. Okej. Ja. Skulle det vara godkänt att implementera en med en konstruktor och sen asserta ifall den var utanför det korrekta? Så som man har. Jag förstår inte riktigt vad det betyder i det här fallet, men... Så det är så andra guards och kolla, har den tillåtna värden, annars så ger det... Alltså när det står att man ska ge den typer, då menar vi inte ge den typen universe of all types och sen säga vad funktionen ska kolla på, utan då är det snarare att man försöker ge en begränsning så att den inte ska behöva kolla. Den ska inte behöva vara defensiv internt. Men inte allt går att kolla. Okej. Det var allt för idag. Ses. Hoppas lycka till med labbinlämning.